Ja, nu har ju arbetet med museidialogen verkligen kommit igång. Och den här veckan i februari, första veckan i februari, så har vi faktiskt haft 3 möten redan med olika grupper från museisektorn. Det har varit landsantikvarierna, det vill säga länsmuseerna. Och vi har träffat Sveriges hembygdsförbund och vi har även träffat Centralmuseernas samarbetsråd. Och det är ganska olika ingångar som de har till museisektorn, alla de här. Men det har varit otroligt givande diskussioner. Vi har fått väldigt mycket input som vi är glada för och som vi kommer att ta vidare i jobbet här nu. Så det känns som en fantastisk start på museidialogen och vi ser verkligen fram emot fortsättningen.